Visa en välkomstsida som studenterna ser när de startar kursen och hälsa välkommen i en enkel film. Sen kan du gå över till moduler. Skapa en studieguide som beskriver vad studenterna behöver göra och när. Var tydlig med vem studenterna kan kontakta, när personer är tillgängliga och vilka kanaler som ska användas. Låt studenter navigera via moduler och dölj länkar i kursmenyn som inte behövs. Låt studenterna presentera sig själva genom att berätta om något som engagerar dem. Börja gärna direkt med en enkel gruppuppgift som stimulerar samarbete. Ha återkommande självrättande quiz för att hjälpa studenterna att hålla rätt tempo. Plocka upp frågor från diskussionsforum och ge en filmad feedback på dessa. Skriv med viktiga datum i moduler och sätt datum för inlämningar som kommer med i Canvas kalender och påminnelser. Om kursen har mycket material, var tydlig med vilken struktur du använder. Se till att materialet är textat och att det finns alternativ för att ta del av information. Använd funktionen sidor i Canvas istället för att ladda upp filer. Använd tillgänglighetskontrollen i Canvas när du redigerar sidor. Ha en beredskap för alternativa examinationsformer eller bygg in det i delproven redan från början. Lycka till med ditt kursbygge!